Ärkebiskop Antje Jackelén, vad är det som händer i Lund den 31 oktober i år? Då blir det en mycket speciell och högtidlig gudstjänst i Lunds domkyrka och något program runt omkring som ska inleda uppmärksammandet av att det är 500 år sedan 2017 sedan reformationen började. Det är de lutherska kyrkorna tillsammans, Lutherska världsförbundet och Vatikan, alltså den romersk-katolska kyrkan, som inbjuder till detta, och påven kommer också vara med. Och då har man alltså valt att vara i Sverige? Ja, och det är mycket glädjande att det är så, att Svenska kyrkan tillsammans med katolska kyrkan i Sverige får vara värd för detta. Och reformationen då, varför är den så viktig idag? Ja, det började ju som vi säger den 31 oktober 1517 i och med att Martin Luther publicerade 95 teser som kritiserade sin tids kyrka och teologi. Han ville förnyelse. Det som vi vet ledde det till att det blev också en splittring i kyrkan. Men samtidigt satte det igång samhällsförändringar också som vi känner av än idag och som har präglat inte bara Europa utan också strålat ut i världen. Och vad blir fortsättningen på det här mötet nu då, tror du? Ja, det blir ju ett uppmärksammande av detta jubileum under hela 2017 också. Och det är viktigt att vi gör det i en ekumenisk anda, det vill säga tillsammans med våra systerkyrkor. Att vi också gör det på ett internationellt sätt och framförallt med tanke på vad är vår roll som kristen kyrka i vår värld.